Hej och välkommen till Rappodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Industrivärldens Q2-rapport för 2024. Industrivärden har ungefär 100 000 ägare sammanlagt på Avanzas plattform om man räknar upp både A- och C-aktien. Värderas till 149 miljarder och största ägare är Lundbergsföretagen som har nästan 20% av kapitalet och ungefär 25% av rösterna. Och sen kan man lägga till att Lundberg själv där äger några procent utav Industrivärden privat i sin portfölj. Industrivärdens rapporter måste ju vara en av Stockholmsbörsens minst dramatiska rapporter eftersom att portföljen är ju noterad och vi vet vad substansvärdet är från dag till dag redan innan rapporten kommer. Och ska vi vara helt ärliga så är väl det här ett typexempel på hur man skulle kunna sätta upp en portfölj med gubbaktier. Det är väl en ganska bra mall för det i alla fall. Men ja, till skillnad då från till exempel då Investor som även de såklart har ett stort noterat innehav så har ju de i alla fall lite spännande innehav vid sidan av som man inte riktigt vet exakt hur det går från dag till dag som man vet med bolag då som är noterade på börsen. Industrivärden är ju då ett investmentbolag vars 8 nuvarande innehav består av Volvo, Sandvik, Handelsbanken, Ericsson, SCA, Alleima, Skanska och Essity. Det är väl ganska kända namn där. Det är väl möjligtvis Alleima då, väl kanske inte jättekänt men det är en avknoppning från Sandvik här för ett par år sedan som är de är väl lillebroren i sammanhanget i den här portföljen i alla fall, värderas i nuläget till ungefär 20 miljarder och det näst minsta bolaget sett till börsvärde i Industrivärdens portfölj är Skanska på 80 miljarder. Resten ligger över 100 miljarder så att det är en lilleplutten får man ju säga i portföljen än så länge. Får vi se vart de tar vägen här framöver men det är ju annars en portfölj som ser ganska likadan ut och har gjort under en ganska lång tid. Kolla tillbaka 5 år här på Q2 2019 och då såg portföljen nästan identisk ut. Enda skillnaden var att Alleima då inte var avknoppat från Sandvik och SSAB ingick i portföljen som man sedan sålt av då sen. Ja, man sålde väl sin sista andel 2021 så att det händer väl inte jättemycket rent portföljmässigt. Det är väl mest påfyllningar i befintliga innehav som gäller för Industrivärden här nu på sistone. Här ser vi då substansvärdet för de senaste kvartalen och det landar på i Q2 här på 156 miljarder. Det är alltså då värdet på Industrivärdens alla innehav minus deras nettoskuld och skulden ligger på ungefär 4,5 miljarder så att de äger väl tekniskt sett bolag för 160 miljarder men man drar bort skulden där så blir det då 156 miljarder som är substansvärdet. Och vi ser att den siffran är ju betydligt högre än motsvarande siffra för Q2 2023 som var på 136 miljarder men är ju lägre än samma siffra då för Q1 här 2024 som la på 166 miljarder så att portföljbolagen har ju gått lite sämre då rent börsmässigt här på sistone. Substans per aktie följer ju då samma kurva eftersom man här då bara fördelat hela substansvärdet på alla aktierna och landar då efter andra kvartalet på 361 kronor vilket var några kronor över kursen vid samma tidpunkt som man fastställde det substansvärdet och det här kan man väl med fördel kanske gå in på IB-index och kolla vad de olika investmentbolagen har för antingen rabatter eller premier, alltså om de handlas lägre eller högre än vad deras innehav värderas till. Nu när jag spelar in här strax innan börsstängning här på måndagen så värderas Industrivärden, deras substansvärde är 361 kronor fortsatt, men en aktie kostar ungefär 345 kronor så att det är en liten rabatt där på 4-5% i nuläget då. Men som sagt, vill man kolla upp de olika investmentbolagens rabatter och premier på en mer daglig basis så då kan man som sagt besöka ibindex.se, en väldigt bra sida för att ha koll på det. Här kan vi då se hur mycket man äger i respektive bolag från Industrivärdens del och de här siffrorna har ju ändrat sig lite grann då sen rapporten kom ut eftersom att de här siffrorna ändrar sig varje dag men de bör väl ligga någonstans här i krokarna även nu och det är ju 2 giganter högst upp där i Volvo och Sandvik som utgör hälften av Industrivärdens portfölj i nuläget, ja lite mer faktiskt 56%. Volvo står ju då för 51 miljarder i Industrivärdens portfölj, alltså ungefär en tredjedel bara i Volvo och 38 miljarder Sandvik. Sen har vi Handelsbanken som själva står för ungefär 14-15% där på 23 miljarder, SED 10-12% på 19 miljarder och sen så är det ensiffriga procent när det gäller Industrivärdens portfölj då på SCA, Skanska, Ericsson och Alleima. Sen så ska man komma ihåg att även om man äger lite mindre rent kapitalmässigt i vissa bolag här så har man fortfarande en väldigt stark kontroll på många av de här bolagen. Man äger det är ju inget bolag där man har mindre än 10% av rösterna. Det är väl Handelsbanken man har minst röstandel i med 11,7%. Så att man har ju satsat mer på att ha lite färre bolag i portföljen men samtidigt ha bra kontroll över styrningen utav bolaget.
Som sagt, Alleima är ju bara några enstaka procent utav industrivärldens portfölj, men de äger 20% utav kapitalet och rösterna där, och sen så äger de ju även många ganska röststarka aktier i vissa bolag, som i Ericsson. Där har man bara 2,6% av kapitalet men har 15% utav rösterna. Sen så ska man väl komma ihåg, när det gäller just Ericsson så är ju faktiskt Investor över dem där på ägarlistan när det gäller inflytande. De har väl kring 23% utav rösterna i Ericsson, och de har ju faktiskt fyllt på här lite grann under våren. Men i de andra 7 bolagen så är det Industrivärden som står högst upp där i ägarlistan när det gäller just röstprocenten. Men man har ju valt att inte gå över 30%-spärren någonstans i nuläget i alla fall. Kommer man upp i 30% av rösterna, då måste de ju lägga ett budpliktsbud för hela bolaget, och det kan ju bli ganska tufft i till exempel Volvo som värderas till, ja, det är väl över 500 miljarder. Det är inte pengar man skakar fram hur som helst kanske. De har ju några bolag här som ligger ganska nära den gränsen, eller väldigt nära får man ju säga. SCT och SCA, där äger man 29,7 respektive 29,5% av rösterna, så där kan man ju inte fylla på sig jättemycket till om man inte vill gå över 30%-gränsen där, och även Volvo närmar sig 27,9% av rösterna har man ju där. Man har ju fyllt på lite grann här då och då i Volvo, så får vi väl se vad som händer där, om man kommer upp där i 29% om man väl fortsätter eller inte. Lite övriga punkter här kan vi ju se att kassan består i nuläget av 2,7 miljarder, och ja, även om man skulle spendera varenda krona där på ett nytt innehav så skulle det vara deras minsta innehav i nuläget då, så att det är väl kanske mer troligt att man fyller på de innehaven man har. Man har fått in ungefär 8,5 miljarder i utdelningar i år då från sina bolag, framförallt då från Volvo som delar ut en hel del pengar. Sen har man själva då delat ut 3,3 miljarder till sina egna aktieägare, men ja, det finns ju ett ganska bra kassaflöde i de här stora stabila bolagen som lämnar ut en hel del utdelning varje år, som till exempel då Volvo, och även Handelsbanken delar väl ut en del. Sen så kan vi se här vad Industrivärden har fyllt på i för innehav här under våren för hela första halvåret då, och man har gjort lite duttköp. När man själv gör duttköp så handlar det om tusenlappar. När Industrivärden gör duttköp så handlar det oftast om hundratals miljoner kronor. Men man har i alla fall köpt Volvo-aktier för 884 miljoner, Sandvik 667 miljoner, SCA 508 miljoner och en liten minidutt i Alleima på 63 miljoner. Så att ja, det är väl först och främst då de befintliga innehaven man fortsätter att investera i. Så får vi se hur lång tid det dröjer innan det dyker upp ett nytt bolag i Industrivärldens portfölj som då inte heller är en avknoppning. Här ser vi då kursutvecklingen för Industrivärden sedan starten på 2019, och sedan dess är man upp ungefär 93%. Det är väl något efter Sverigeindex. Sen hade man haft med återinvesterad utdelning, så hade väl grafen klivit över index lite grann i alla fall. Men hur som helst, det är väl kanske lite svårt för Industrivärden att prestera så mycket bättre eller sämre än index, med tanke på att flera av bolagen är de här stora bjästarna som faktiskt drar svenska indexet också. Så att på så sätt kan det ju vara lite svårt då att differentiera sig rejält mot index, men samtidigt så är väl kanske det en del ute efter också i sin portfölj. Det är inte så att någon av de här bolagen direkt riskerar att gå i konkurs här imorgon eller så, men samtidigt vill man överprestera index med en lite bredare marginal, ja då kanske inte Industrivärden är kanske nummer 1 på listan över aktier man ska kolla på då. Utan här får man ju en exponering mot Sveriges gamla paradgrenar egentligen. Gammal hedlig industri och lite storbank och ja, lite skog där också med SCA. Så att ja, man kan väl säga att Industrivärden är väl lite grann utav en svensk storbolagsfond med låg förvaltningsavgift. Det ska man väl kunna sammanfatta det som. Så att om det är intressant så ja, då är ju de såklart ett alternativ. Inte någonting som finns i min egen portfölj. Ja, Volvo då, om man ska kolla på de enskilda innehaven, finns det faktiskt i min portfölj då, men samtidigt finns det väl en del bolag som jag inte är intresserad av heller. Alltså Ericsson har väl inte haft många rätt på ganska många år nu. De får helt enkelt bevisa sig först innan jag ens skulle börja tänka tanken att investera i dem. Samtidigt så är det väl, när bolag är på botten så är väl då man gör de bästa affärerna, men nej, de måste verkligen bevisa sig först innan jag ska börja tänka tanken på att investera i just Ericsson. Lite samma där med Skanska som på 3 år så är kursen faktiskt ner, och kollar vi bakåt 5 år så är man ju förvisso på plus, men bara 13% de senaste 5 åren, det är ju under all kritik där. Så att man kan väl säga så här att det finns bolag jag gillar i deras portfölj och det finns bolag jag gillar mindre också i deras portfölj.
De får väl ändå ses som kanske raka motsatsen till investmentbolaget som rapporterar imorgon tisdag, nämligen Kinnevik. Där är det lite mer vilda västern jämfört med industrivärldens mer stora, stabila portfölj. Då återstår det bara att påminna om att det är viktigt att göra din egen analys. Detta är bara en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid och tack för att du har lyssnat eller tittat på Rapodden som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ha det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.